Hejsan, Claes Lundström här, pastor i Adventistkyrkan här på Tyrefjord. Vi är en menighet här som består av cirka 300 medlemmar. Och varje sabbat, varje lördag, så samlas vi till gudstjänst 11:15. Naturligtvis önskar vi att du ska vara del av det. Antingen så är du välkommen hit och besöka oss, eller så kan du ta del på nätet via den streamingtjänst som vi tillbyr dig. Och när du tar del av vår gudstjänst, så vill vi att du ska veta att här kan du tillbe samman med oss. Du kan lovsynge samman med oss och du kan ta del av ordet som förkynnes. Den förkynnelse som vi driver och som vi vill förmedla till dig tar vi naturligtvis ut av Guds ord. Ibland har vi en serie där vi följer ett tema och ibland så tar vi upp någonting som är aktuellt ifrån Guds ord och som du kanske tränger att höra. Så välkommen, var en del av oss. Antingen så kommer du hit eller så följer du oss på streamingen. Vi ses.